I want to welcome such a large crowd so early in the morning. We did not expect all of you to be here today. Jag vill säga välkommen till en så stor samling som har mött upp så här tidigt på morgonen. Det hade vi faktiskt inte vågat vänta oss. And for you that are watching by television, last night this great messen was filled to overflowing and many people made their way to receive Christ into their hearts. Och för er som just nu följer gudstjänsten från TV vill jag nämna att igår kväll så var mässan alldeles fullpackad, också extra utrymmen tagna i anspråk, och många fattade beslut att överlämna sina liv åt Jesus. This afternoon at 3 o'clock will be the closing service of this campaign. I eftermiddag klockan 3 har vi avslutningsmötet på den här serien. My wife and I and associates are going to be sorry to leave Sweden because we've had such a marvelous, wonderful time here. Min fru och jag och alla medarbetarna kommer att känna saknad över att lämna Sverige, för vi har verkligen haft en härlig tid här. But we would appreciate your prayers because we begin a series of crusades in Poland. Men vi skulle uppskatta era böner mycket, därför att vi börjar nu en möteserie i Polen. We hold 6 crusades in 6 different cities in Poland. Vi ska ha 6 möten på 6 olika städer i Polen. And we would appreciate your prayers. Och vi skulle uppskatta era böner mycket. Now today I want you to turn with me to the 11th chapter of Matthew's gospel, and I want to use the exact words that the choir has just sung as the text of what I would like to say today. Jag skulle vilja att ni tillsammans med mig slog upp era biblar i Matteus evangeliets 11:e kapitel, och där vill jag använda precis samma ord och versare som kören just sjöng för oss. 11, 28, 29 and 30. I'll read in English. Mr. Svenell will read in Swedish. I det 11:e kapitlet ska vi läsa versarna 28, 29 och 30, först på engelska och sedan på svenska. Come unto me all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls, for my yoke is easy and my burden is light. Jesus is going around the country teaching. Jesus går runt i landet och predikar. And he taught as one having authority. Och han förkunnade sin lära med makt och myndighet. He also healed the sick. Han botade också de sjuka. And he also fed the hungry. Och han gav de hungriga mat att äta. The scripture says he went about doing good. Och Bibeln lär oss att han gick omkring och gjorde gott. But Jesus Christ did not come into the world just to do good things. Men Jesus kom inte i världen bara för att göra goda gärningar. He came for another greater and deeper purpose. Han hade en djupare mening och större avsikt med sitt kommande i världen. He was the only person that was born to die. Han var den enda människa som föddes för att dö. He said, to this end was I born. Han säger, därtill är jag född. And throughout Sweden I noticed that the churches have crosses on them. Och jag har lagt märke till att också här i Sverige så har man på kyrkorna kors. And Jesus Christ came to die on the cross for our sins. Och Jesus Kristus kom för att dö på korset för våra synder. But he was also the greatest teacher that ever lived. Men han var också den största lärare som någonsin funnits. He never went to formal school as far as we know. Han gick inte till någon vanlig skola så långt som vi vet. He had no university degree. Inga universitetsexamina. But the greatest professors in the universities of the world today will agree that he was the greatest teacher of all time. Men de förnämsta professorer och lärare vid olika universitet världen över vill allesammans erkänna att han är den största lärare som någonsin funnits. And he says in this passage, come and learn of me. Och han säger i det här skriftstället, kom och lär av mig. And I would like to take you to a university today. Och idag skulle jag vilja ta er med till ett universitet. You know, all over the world men are beginning to ask questions. Över hela världen så framställer människor frågor. Where is civilization headed? Vart är civilisationen på väg? On one hand, our Western world has never known such material prosperity. Å ena sidan har västvärlden aldrig upplevt ett sådant välstånd som nu. On the other hand, we've never seen such a surge of personal problems. Å andra sidan har vi aldrig tidigare sett en sådan våg utav personliga problem. In America we're waking up to the fact that we have almost insoluble social problems. I Amerika har vi kommit fram till att vi har i det närmaste olösliga sociala problem. Marriages are breaking up. Det är äktenskap som upplöses. Racial tension. Det är rasmotsättningar. Labor strife. Det är konflikter inom arbetslivet. Inflation. Inflation. Boredom.
En tristess. All of these are problems of a materialistic, secularistic society. Allt detta är problem som dyker upp i en sekulariserad, materialistisk värld. We thought that if everyone had a high standard of living, everybody would be happy and fulfilled. Vi hade föreställt oss att om alla var på en hög levnadsstandard, så skulle det råda lycka och harmoni och glädje. But we're finding in America that other problems are being faced. Men vi finner i Amerika att istället dyker andra problem upp. People are bored with life. Människor är trötta på livet, uttråkade. Suicide is increasing. Och självmorden ökar i antal. People are saying, what is the use of living? Människor säger, vad är det för mening med livet? And for some strange reason, people are filled with fear. Och av någon förunderlig anledning är människor fyllda av fruktan. And tension and nervousness and restlessness. Och spänningar och nervositet och oro. Every single day in the United States, 1,000 people are admitted to mental hospitals. Varje dag så tas 1,000 människor i Amerika in på mentalsjukhus. Over half of all the hospital beds in the United States today are occupied by mental patients. Över hälften av antalet sjukhusplatser i USA är upptagna av människor med mentala störningar. One of my son-in-laws is a psychologist. En av mina mågar är psykolog. He said that he could go to any place in the United States and put up an office and have an office full of people to counsel. Han säger att han kunde gå till vilken plats som helst i Amerika, sätta upp en mottagning och han skulle bli överhopad med människor som sökte hjälp. Alcoholism has become a great problem. Alkoholismen har blivit ett oerhört problem. Drug use has become a great problem. Narkotikamissbruket likaså. And one of our great Harvard psychologists said the other day, we're becoming a nation of uncommitted people. Och en framstående psykolog vid Harvard universitetet säger, vi håller på att bli en likgiltig nation. Now, does the same problem exist in Sweden? Kanske samma problem som förekommer i Sverige. I don't know. Jag vet inte. Because I don't know Swedish life that well. För jag känner inte svenska förhållanden så väl. But I remember that Carl Jung, the great psychologist, once said that the central neurosis of our time is emptiness. Men jag kommer ihåg att Carl Jung, den store psykiatriken, sa vid ett tillfälle att själva centrala nervositeten bland människorna, det är tomheten. Our young people are beginning to search for moral authority. Våra ungdomar börjar söka efter en moralisk auktoritet. They're searching for a purpose and a meaning in their lives. De söker efter en avsikt och mening med livet. What is the meaning of life? Vad är meningen med livet? Where did I come from? Varifrån kommer jag? Why am I here? Varför är jag här? Where am I going? Vart är jag på väg? Is life just meaningless? Är livet bara helt meningslöst? Are we born and then we die and that's all? Är det bara att vi föds och lever och dör och det är allt? Or is there some other purpose and meaning in life? Eller finns det någon djupare mening och innehåll i vårt liv? We find ourselves now in what is called the me generation. Vi befinner oss just nu i vad man skulle kunna kalla jag-generationen. There's a popular song that says, it's got to be me. Det är en populär sång som har titeln Det måste bli jag. Another popular song says I did it my way. Och en annan sång säger jag gjorde det på mitt sätt, min väg. And so we have people today more interested in themselves than they are others. Så människor är mer intresserade idag av sig själva än de är av andra. And many people don't even want to get married because they don't want the responsibility of children. Och många människor vill inte gifta sig därför att man vill inte ha ansvar för barn. They're only interested in their own pleasures and their own happiness. De är bara intresserade av sig själva och sin egna nöjen och sin egen lycka. And yet they're not finding happiness. Och ändå så finner de inte lycka. They're not finding what they had been searching for. De söker inte, de finner inte vad de har sökt så länge. And how many come to me and say I have no fulfillment in my life? Och hur många är inte som kommer till mig och säger att jag finner inget innehåll i mitt liv? To all of those people. Till alla dessa människor. Jesus said. Säger Jesus. Come unto me. Kom till mig. Come to me. Kom till mig. I will give you rest. Och jag ska ge dig ro. I will give you the relaxation and the refreshment that you cannot find in drugs. Jag ska ge dig den avkoppling och vederkvickelse och vila som du inte kan få på något annat sätt. The words of Cain come back to me at this moment as I think about my country. Kains ord kommer till mig när jag tänker på mitt land.
He said, my burden is heavier than I can bear. Han säger, min börda, min missgärning är större än jag kan bära. And that's become the cry of the world. Och det har blivit ropet ifrån världen idag. In Luke 21:25. I Lukas 21:5. There's a verse of scripture. Så finns det ett bibelord som säger. And that verse of scripture says there will come a time in the history of the world. Att det ska komma en tid i världshistorien. When the pressures will become so great. När pressen ska vara så oerhörd på människorna. There will be no way out. Att det inte ska finnas någon väg att komma ut ur det. Mr. Chou En Lai before he died made this statement. Mr. Chou En Lai sa innan han dog. He said war is inevitable. Han sa krig är oundvikligt. He said before the end of this century civilization may destroy itself. För innan denna tid går mot sin avslutning har mänskligheten förgjort sig själv. Jean-Paul Sartre wrote a book entitled No Exit. Sartre skrev en bok som har titeln Ingen utväg, ingen undanflykt. No way out of our problems. Ingen väg ut ur våra problem. And our problems are mounting by the hour. Och problemen de ökar allt mer tiden går. Oh, you say history repeats itself. We'll get through somehow. Ja, säger du, historien upprepar sig själv. Det kommer ordna sig på ett eller annat sätt. But history cannot repeat itself. Do you know why? Men historien kan inte upprepa sig själv. Vet du varför? Because there's one element in history today that we never had before. Och det finns en sak, ett element i historien som vi aldrig haft tidigare. Technology. Och det är teknologin. Did you know up until 1835? Vet du att fram till år 1835? Man could only go as fast as a horse could go. Så kunde människan inte färdas fortare än en häst kunde gå. Now a man can go through space at thousands of miles an hour. Och nu kan människan färdas i raketer tusentals mil i timmen. Is there a way out? Finns det någon väg att komma undan? Jesus said yes. Jesus säger ja. There's a way out for your problem. Det finns en väg ut ur dina problem. You have pressures and tensions in your home and in your own life. Du har en press och du har spänningar i ditt eget hem och i ditt eget liv. You feel that you cannot do very much about the world problems, but perhaps you can do something about your own problems and that will help toward solving the world problem. Du har en känsla av att du kan inte göra så väldigt mycket åt världsproblemen i stort, men du kan göra något åt dina egna problem och det vill i sin tur påverka skeendet i världen. Is the pressure too great for you? Är pressen för stor för dig? Is there no way out seemingly for you in your problem? Kan du se någon väg ut ur dina problem? Jesus said, "Learn of me." Jesus säger, lär av mig. He said, "I'm the teacher." Han säger, jag är läraren. And I want you to go to a university. Och jag vill att du ska gå till universitet. Now, when you go to an American university, and I suppose the same is true in a Swedish university. När du ska gå till ett universitet i Amerika, jag förutsätter att det är samma förhållande här i Sverige. Certain courses are required. Så finns det en del kurser som är obligatoriska, de är ett krav. You have to take. De måste du ta.